Kändisparet Tess Merkel och Kenny Solomons har äntligen gift sig. På Instagram visar Alcazar-sångerskan upp en romantisk bild från sagobröllopet. Tillställningen ägde rum i Indien och på bilden syns bruden och brudgummen i vita kläder på en strand i solnedgången. Inlägget har på bara några timmar fått tusentals gillningar och massvis med lyckönskningar bland kommentarerna. Tess Merkel och Kenny Solomons träffades för första gången på QX-galan 2013. Senare samma år berättade artisten att de blivit ett par och 2015 förlovade de sig. Kenny Solomons har jobbat som skådespelare och DJ och är kanske mest känd från Bredbandsbolagets reklamfilmer.